Ja, det var ganska skönt va? Får jag säga. Det var jätteskönt. Viktig mål. Ja, vad säger du annars om matchen? Ni hamnar ju underläge tidigt i den andra men kommer starkt tillbaka. Ja, det håller med om. Jag tycker att vi spelar en riktigt bra första halvlek där vi har kontroll på spelet. Och vi släpper inte till så mycket. Andra får väl lite tuffare, särskilt efter de gör målet. Men sen jobbar vi tillbaka, som du säger. Jag tycker att vi avslutar riktigt bra. Mm, och nu kliver ni upp på samma poäng som Rosengård i tabellen. Det är tajt där uppe nu. Ja, det får man säga. Det är en poäng till Eskilstuna också, tror jag. Så kul för en gångs skull att inte Malmö har stuckit iväg. Nej, vad säger du nu om avslut? Det är ju många matcher kvar, men det kan bli riktigt intressant där uppe i toppen. Ja, absolut. Alltså, vi är ju inte ens halvvägs. Så det är roligt att det blir lite spänning med det. Fler lag som också gärna vill vara med, så det blir många tuffa matcher. Det är inte många som har gjort mycket mål i matcherna heller, så det tyder väl på att det är en jämn serie i år. Ja, skön seger för er. Tack, Marianne, och grattis till 3 poäng. Tack så mycket.